God kväll allihopa. Snart framme här på scen kommer Elevator Nobody Choir från Västra Hisingen i Göteborg framföra en julshow för er. Vi kommer ha både svenska och tyska nummer och vi önskar er en väldigt trevlig kväll. Meine Damen und Herren, stehen jetzt hier schon Elevator Nobody Choir von Västra Hisingen in Göteborg. Wir werden eine Weihnachtsshow mit sowohl schwedische wie deutsche Programmpunkten machen. Wir wünschen Ihnen viel Spaß. Ladies and gentlemen, soon on stage, Elevator Nobody Choir from Västra Hisingen in Gothenburg. We will perform for you a Christmas show with both Swedish and German numbers. We wish you a pleasant evening. Thank you. Thank you. Lusse lille
lusselelle, väl man äter före jul. Lusselelle, lusselelle, väl man äter före jul. Nu är och vi komna, väl man äter före jul. Nu är och vi komna, väl man äter före jul. Staffan var en stalledräng, stalledräng, stalledräng. Han vattnade sina fålar fem, fålar fem, fålar fem. Stjärnorna det himla så klara, kostar åt oss lustiga vara. En gång blott om året så, en fröjde för jul vi får. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det bör nu. Men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på. För den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Staffan var en stalledräng, vi tack om du så gärna. Han vattnar sina fålar fem, han för den ljusa stjärna. Ingen dager synes än, stjärnorna på himmelen blir mängda. Fönsterfålen navelgrå, vi tack om du så gärna. Men bilen Staffan själv uppå, han för den ljusa stjärna. Ingen dager synes än, stjärnorna på himmelen blir mängda. Staffan var en stalledräng, vi tack om nu så gärna. Han vattnar sina fålar fem, han för den ljusa stjärna. Ingen dager synes än, stjärnorna på himmelen blir mängda. Nu är det i varje spis, vi tack om nu så gärna. Julegröt och julegris, han för den ljusa stjärna. Ingen dager synes än, stjärnorna på himmelen blir mängda. Blir mängda. Blir mängda. Blir mängda. Vi komma från pepparkakeland. På vägen vi vandrar tillsammans hand i hand. Så bruna vi är alla tre. Går hiten till ögon och hattarna på scen. Tre gubbar från pepparkakeland. Till julen vi komma hand i hand. Med tomten och bocken vi lämnar till på spis. De ville inte resa från vår pepparkakegris. En sockerbare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stund
Hello. Hello. Yeah. Så, nu tänkte jag läsa en liten juldikt för er. En Weihnachten-gedichte. Kinder, kommt under Arten, was im Ofen wartet. Hört, wie knallt und zischt, bald wieder aufgetischt. Der sippert, der sappert, der kippert, der kappert, der geldrote Apfel. Kinder, lauf schneller, holt eine Teller, holt eine Gabel, sperrt auf den Schnabel. Für der sippert, der sappert, der kippert, der kappert, der goldbraunen Apfel. Sie pusten und prusten, sie gucken und schlucken, sie schnauschen und schmecken, sie lecken und schlecken. Der sippert, der sappert, der kippert, der kappert, der knusprigen Apfel.
Och nu en liten snabbrepris. Ein bisschen schneller. Kring kommer att vara bra. Jag hör vilka det bara finns inte att kicka bollarna. Puss, fokus, samtidigt smäck, sitta, koppling. Ja, det. Tack så. Framför sädens dag
Det var så här för i eftermiddags. De här eleverna har ju gått på stan precis som ni här idag, och för många är det första gången man är i Tyskland, så det har varit väldigt spännande såklart. Men då kom en elev och frågade: Johan, kan inte jag få sjunga en låt sen efter vi har uppträtt? Jo, det kan du väl? För det ska man ju uppmuntra, eller hur? Ja, och då så diskuterade vi lite låtar hit och dit, och då så sa hon att det var nog bra med den här... Vad heter det nu igen? Tänd ett ljus, ja. Och flickan i fråga, hon heter Soa. Kom fram, Soa. Kan hon få lite humör? Soa är inte bara Soa, utan hon är en fantastisk flicka. Hon sjunger och spelar gitarr och pluggar som en galning. Man ska vara stolt över att vara som du, Soa, eller hur? Ja, jag är hennes mentor. Men jag ljuger inte. Det är sant allting. Det är så att du får micken, så ska jag ta en stålsträngad gitarr här nu. Om någonting går snett nu så är det mitt fel. Hörde ni det? Ja. Just det. Vilken gitarr som... Och så kan vi säga till alla, både barnen och alla som är här. Alla får absolut sjunga med ifall ni känner för det. Jag tror att alla kan låten, så det är bara att sjunga på. Johan är lite gammal. Jag är lite gammal. Johan är lite gammal. Tack så mycket. Alltså ni ser ungdomarna uppträder så går allting fort, va? Men jag glömde ju att sätta på den här. Vad skulle du ha för toner? Så jag glömde. Okej, eller? Stämma lite. Svensson, hur stämmer du gitarren här? Close enough.
när jag sov. Jag tror jag önskade att du var nära. För en minut sen brann det, en sekund sen försvann det. Var det bara jag som såg? Hon har en sjunde om hon fred på jorden. Jag vill tro de slitna orden. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Tänd ett ljus för jordens barn. Och nu så att Erik förlor, så vi skulle vilja sjunga på honom. Erik, var är du? Nu blir det som förra gången, så jag var inte heller där som fyllde år. Så står vi här och sjunger Erik. Erik, res dig upp nu. Där är jag. Är det du, Erik? Grattis! Nu får vi sjunga för Erik. Här har du micken. Jag kör här. Ja, ja. Så. Såni, det var vad vi hade att bjuda på idag. Så eleverna från Svartedalsskolan, Västra Hisingen, vi tackar för en jättetrevlig afton med er. Och jag hoppas att vi ses här på Stena igen. Ha en fortsatt trevlig kväll och en god jul!